Hej och välkomna till kanalen. Jag heter Thomas och jag är lite grann av en skogsgeek. Men just nu sitter jag vid sjön faktiskt, Mälaren. Jag befinner mig på naturreservatet Ängsö som ligger mellan Västerås och Enköping, ungefär mitt emellan. I juli 2021 så vandrade jag 5 dagar på Kungsleden mellan Hemavan och Ammarnäs. Tanken var att jag skulle gå hela 25 dagar, alltså gå hela vägen från Hemavan upp till Abisko. Nu blev det inte riktigt så, jag var tvungen att bryta i Ammarnäs av olika skäl. Och vad den här videon ska handla om, det är vad jag hade i ryggsäcken. Jag hade nämligen bara 10 kilo i ryggsäcken, plus maten. Och den utrustningen ni kommer att få höra om idag, det är den utrustningen jag avsåg att bära under alla de här 25 dagarna. Och jag kommer under tiden också ge lite reflektioner över utrustningen och vad som kan vara värt att tänka på när ni sen packar er ryggsäck för era långtripper. Här finns ju massvis med diskussioner som vi kan föra i kommentarerna så småningom. Jag har då valt att dela in min utrustning i olika kategorier. Och det är dels för att jag ska själv hålla koll på vikter och packning och så vidare. Men också för att ni lättare ska förstå hur jag har tänkt. Den första kategorin, det är de man brukar kalla för de stora tre. Det är alltså ryggsäcken, det är sovsystem, alltså liggunderlag och sovsäck. Och skydd, det vill säga tält eller tarp och hängmatta eller vad man nu väljer att sova under. Nästa kategori heter äta. Där ingår allt från kokkärl till skedar och kaffekoppar. Det är en kategori som heter kläder och det innefattar dels de kläder jag bär på kroppen under tiden jag vandrar, men också förstärkningsplagg, reservkläder och sådana saker. Och den fjärde kategorin är teknik. Och där har jag lagt in all elektronisk utrustning som jag bär med mig. Det är min telefon, det kanske är en GPS, det är en Garmin-klocka, det är batterier till kameror och så vidare. Och jag tänker då börja med att presentera de stora tre. Och vad är det då? De stora tre är ett begrepp för de allra tyngsta delarna i utrustningen. Det är alltså ryggsäck, det är sovsystemet, alltså sovsäck och liggunderlag, och det är tält eller hammock och tarp om man väljer att sova på det sättet. Och eftersom den här kategorin är den som väger mest så har man mest att spara i vikt om man satsar på lite lättviktsmaterial. Och mina stora tre, de väger 3483 gram. Och tanken är att de här stora tre ska väga 1 kilo var, så att det ska bara bli 3000 gram. Så jag sköt lite grann ovanför där. Ryggsäcken jag använder är en Gossamer Gear Mariposa 60 liter. Och det räcker gott och väl med den utrustningen jag har. Den väger 1008 gram med avbärarbälten. Och är du nyfiken på att veta mer om den här ryggsäcken så har jag faktiskt gjort en review och den finns här uppe. Nästa föremål i den här kategorin är mitt tält. Det är ett tält från 3FUL, ett kinesiskt bolag. Tältet heter Lanshan 2 och det är ett tvåmannatält, men det väger bara 1155 gram. Det här tältet sätter man också upp med sina vandringsstavar. Och de har jag också haft med mig. Och stavarna jag använder, det är ett par kolfiberstavar från Nature Hike. Som extra säkerhet så har jag också haft en footprint i mitt tält. Jag har inte behövt det, men det har varit praktiskt vid olika tillfällen. Bland annat som vindskydd och solskydd. Mitt sovsystem består av en sovsäck från Sea2 Summit. Den heter Spark 3. Men sovsäcken väger i alla fall 745 gram. Den andra delen i mitt sovsystem, det är ett liggunderlag från Exped. Det är ett Hyperlight. Och det är 7 cm tjock. Vikten på liggunderlaget är 445 gram tillsammans med packpåsen och den pumppåse som följer med. Så totalt så väger alltså mina stora tre 3483 gram. Nästa kategori är alltså äta. Det är en av de viktigaste sakerna när man är ute på fjället eller i skogen för den delen. Och min ätautrustning, den landar på 640 gram. Och det är alltså exklusive maten. Den mat jag bar med mig, den vägde någonstans runt 2 kilo. Men det var då mat som jag hade torkat själv hemma. Jag hade räknat på energinivåer. Det var hög kaloriinnehåll i maten. Jag hade en gasbrännare som väger 90 gram ifrån Soto. Och så hade jag ett kokkärl från Soto som väger 145 gram. Plus en titansked ifrån Sea2 Summit som väger 10 gram. Och jag har också en hopfällbar silikonmugg från Sea2 Summit. Jag tycker den är praktisk för den går att ha i benfickan och den är lätt att slänga upp när man närmar sig en jock. Och då kan man bara sleva i sig lite vatten. Och nästa kategori, teknik.
Där har jag allting som är elektroniskt eller som har någonting med kamerautrustning att göra. Stativ, mikrofoner och så vidare. Och då hade jag min iPhone 12 och jag hade min DJI Mini, min drönare, plus en DJI Pocket 2. Men eftersom det blåste ganska mycket på fjället så var det lite svårt att använda drönaren, så det är frågan om jag ska släppa med den nästa gång. Och det landade på 2138 gram. Och när det gäller kategorin hygien, där har jag varit väldigt snål. Totalt så hamnade all hygienutrustning på 177 gram. Och då är det i princip bara en tvålbit, en liten snabbtorkande handduk. Det är lite toapapper och lite tandkräm och grejer. I övrigt så har jag inte behov av något annat. Nästa kategori, kläder. Det är lite speciellt och det är väldigt personligt vilken typ av kläder och hur mycket kläder man vill ha med sig. Jag till exempel är inte särskilt frusen av mig, så jag behöver inte jättemycket varma kläder. Och jag är av den åsikten att man behöver inte ha reservplagg för allting. Och just kläder är någonting som jag märker att många släpar med sig alldeles för mycket av. Mina kläder, inklusive det jag bar på kroppen, och det är skor och byxor och rubbet, vägde 2620 gram. Och då var det som jag hade på kläderna 1320 gram. Så det innebär att jag bar på ryggen bara 1,3 kilo, 1300 gram. Jag hade på fötterna var ett par Altra Lone Peak 5 och det är egentligen ett par trailskor. Och sen kan man diskutera huruvida man ska gå på fjället med trailskor eller om man ska gå i styva, grova kängor. Det där är en smaksak och det kan vi diskutera i ett annat klipp, för det är en lång historia. Och Altra-skorna väger 616 gram. Byxorna jag bar, det var ett par byxor med avtagbara byxben från Columbia. Och de byxorna vägde 265 gram. Många av de vandringsbyxor som man ser i butiker, de är väldigt grova, de ska stå pall för väldigt mycket. Men så länge man inte kryper runt på backen och bara ska hålla sig till lederna, så räcker det med ett par tunna vandringsbyxor. Det behöver inte vara tungt. Och under byxorna så hade jag ett par tights, ett par svarta tights från Craft. Och de funkade som kallingar, de funkade som badbyxor, och skulle det bli för varmt med shorts så tog jag av med shortsen och gick bara i tightsen. Och då kan man ju undra, hur klarar man sig på ett par underkläder? Ja, man tvättar dem. Jag har en bit tvål med mig och varje gång jag tog ett dopp, ja det blev inte så ofta men kanske 2 dopp på de 5 dagarna, så passade jag på att tvätta ur kallingarna. Och sen hängde jag upp byxorna bak på ryggsäcken, tog på mig byxorna och fortsatte knalla. När det gäller då strumpor, för det är en viktig sak när man är ute och vandrar, att man har torrt på fötterna. Och i mitt fall så hade jag bara 2 extra par strumpor. Och jag bar alltid ett par tunna sockar och sen ett par lite grövre yllesockar utanpå. Och de tvättade jag också. Och de här extra jag hade i ryggsäcken, de använde jag aldrig. Så det var det om kläder. Allt som allt 2620 gram. Slutligen då så har vi gruppen övrigt, och där har jag kastat in allting som inte passar in i någon annan kategori. Och totalvikten för övrigt, det är 846 gram. Och där ingår en liten kartbok över Kungsleden, där ingår vandringsstavarna, en kompass, en läsplatta, glasögon, sjukvårdskit med mera, med mera, med mera. Det var alla de kategorier jag hade och de viktigaste vikterna. Så totalt under mina 5 dagars vandring längs Kungsleden så bar jag på 9156 gram plus mat. Om du är intresserad av att veta mer om alla detaljer kring vikter och utrustning och så vidare, så klicka på länken i beskrivningen så får du veta mer. Hoj!